Det finns lite olika sätt att skapa egna QR-koder. Man kan antingen ladda hem appar eller program till vissa enheter, men det jag tycker är lättast är oftast att använda någon av alla de gratis webbaserade tjänster som finns. En sån som jag tänkte visa är den här som heter skapaqrkod.se. Då går man in på den adressen skapaqrkod.se och så ska jag bestämma mig för vilket klipp jag nu vill att jag ska koppla det här till. Det behöver inte vara just ett YouTube-klipp. Det kan vara vilken sida som helst. Men jag har valt ett YouTube-klipp att länka det här till för mina elever. Och då markerar jag här uppe adressen. Trycker Ctrl-C för att kopiera. Går in på skapaqrkod.se igen till det fönstret. Och så här där det står URL. Där klipper jag in det genom att trycka Ctrl-V. Då får jag in adressen till YouTube-klippet där. Sen klickar jag skapa QR-kod. Och så skapas en sån här QR-kod som kopplat just till det här klippet. Och för att använda den här kan jag till exempel högerklicka bara på bilden så här. Och spara ner bilden på datorn. Och så kan jag klippa in den vad jag vill eller bara skriva ut. Jag kan också använda länken som är här nere. Bara markera den och klistra in där jag vill ha den. Och för att mina elever sedan ska kunna läsa det här så behöver de ladda hem en QR-kodläsare till sin enhet. Och det finns till både på App Store och på motsvarande för andra enheter. Även Chromebook kan man ladda hem QR-läsare till. Och det brukar räcka att söka på QR i App Store eller motsvarande butik så får man hem en gratis sån.